content that okay. Snygga till. Det är så fint. Så att du vill dö. Snäck mot någon vänt. Nej, det gör inte vad. Nu har lite material. Jag ska gå upp det hållet istället. Just det blir nog oss. Creeper. Järnmalm. Ta snöigt här.
lite kol. Eller hur bra att ha. Var det lite bra? Jag var rädd för det. Shit. Ja, det är fan tur. Shit. Jag hade ju ingen mer. Sån här då. Måste gärna ha flacklarna. För flacklarna, han kan inte prata rätt och sånt. Det här blir bättre. Känner att min traps-film är kväll. Väljer mig själv, säger jag ibland, tycker jag. Men då att jag... Det är vad den ska för max. De får väl hålla på. Ska vi se vad jag skulle göra. Just det. Jag skulle göra lite mer. Det här borde räcka. Eller det borde inte göra det, det ska räcka. Nu ska vi hinna, just det. Glöm alltid bort den sedan nära. Lite till vad vi hinner. Så blockar det vattnet. Om man av med dig. Vad fint. Kan jag göra en till säng så jag blir en dubbel. Sådär vet du. Det är lite bättre. Om jag tycker alltså. Thank you.
smälta till järnmalm. Seriously, how are they? Seriously, Forskning, jag har nu från det just det. Jag vet inte om hon död. Jag räcker inte åt det.